Jag hade bara tänkt säga att det har blivit mycket ändringar här. För att mina kompisar kan inte joina min server eftersom... Eftersom... alltså, vad ska man säga? Alltså, de kan inte joina den då. Vad jag som kan bli. Så nu har jag en där med har match istället. Och jag kommer skriva IP:n där. Och det funkar. Sen hade jag bara tänkt säga att plottvärlden har blivit det nya spanet. Eftersom, jag vet inte varför, men när jag skulle ta sönder blocker i den gamla spanvärlden så gick allting sönder. Och jag vet inte varför, men det bara vart så. Så, nu är plottvärlden det nya spanet istället. Som sagt, ni måste ha match, annars funkar det inte. Och jag kommer skicka in den och lösa något också, så det behöver ni inte oroa er för. Så, ja. Vi hörs väl samma, så hej då.